Är du en förlorare? Följer du Satan? I så fall så är du en förlorare och är på väg till ett evigt lidande. Alla som följer Satan är lurade och Satan hånskrattar åt alla de som följer honom. Han undrar verkligen hur man kan vara så korkad och följa honom. Och jag vill tala om det att alla de som liksom allt ifrån mediterar, som liksom försöker finna sitt inre jag eller vad man ska kalla det, och så öppnar upp dörrar till demoner och Satan. Alla dessa som blir så kallat upplysta, sådana som vill bli upplysta som frimurare till exempel och så. Alla de är lurade av Satan och de tror att de är upplysta, men sanningen är att de går i en lögn. De går i mörkret och är på väg till ett evigt helvete. För de enda som går där man ska gå, som går i ljuset, det är de som följer Jesus. Då har man Gud i sitt liv och inte en förlorare som kallas djävulen. Det finns ju så här, det är bara att kolla runt i dagens samhälle. Det är liksom, var man än går så finns det satanistiska budskap. Jag kan visa bara just nu så har det kommit ut en ny film med Robert Gustafsson. Och så kan man se på affischerna liksom att detta liksom det att han då, att det är det allseende ögat som representerar Satan. Kolla här. Varför håller förlorarna på och gör så här? De gör det som industrin och Satan säger att de ska göra. De lever sitt liv för honom och då får de vad de vill ha i detta livet. Annars skulle de ju inte hålla på så här med massa löjliga satanistiska budskap och tecken och sånt i filmer och överallt. Och det är bara att kolla på Mediamarkt. Liksom, ni kan se att det allseende ögat finns i deras logo. Jag kan ta upp så många olika exempel på olika saker. Men jag ska inte göra det i denna video. Jag bara tar upp lite snabbt. Och sen den stora kända YouTubern Clara Henry. Hon följer ju Satan. Det är bara att kolla på att hon håller på och visar upp sina satanistiska tecken. Och hon har en tatuering på en uggla. Hon tror väl att hon är upplyst. Men sanningen är att hon går i mörkret. Och kolla här på den här bilden. När hon har upp- och nervända kors. Helt medvetet är det. Hon väljer att dyrka Satan. Och ni kan se på dessa bilder att hon visar upp det allseende ögat. Hon blinkar med ena ögat. Så att det representerar det allseende ögat. Alltså det finns så många olika YouTubers. Jag skulle kunna göra en hel video fullt med YouTubers. Både inom Sverige och andra länder som håller på och visar upp satanistiska tecken. Jag har ju gjort det innan, men jag skulle kunna göra nya videos med helt nya personer och så vidare. Men jag känner att liksom det tar aldrig slut. Det finns ingen direkt poäng att göra. Det räcker med de här få exemplen jag redan har visat. För då förstår ni poängen. Så att följer man Satan så har man en ande av rädsla. Liksom okult folk och satanister och så vidare lever i skräck även fast de inte vet om det. De har en falsk de har ju Satan inom sig och Satan är rädd inom sig. För andra Timoteusbrevet 1:7 så står det: Ty den ande som Gud har gett oss gör oss inte modlösa.
utan är kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande. Detta handlar om helige anden för de som är kristna. Och det står, tiden ande som Gud har gett oss gör oss inte modlösa. Så följer man inte Jesus, så om man har Satans ande inom sig, då är man modlös. Och skulle en satanist vara orädd för stunden, så är det bara för stunden som inte leder någon vart. För det står klart och tydligt där i Bibeln att det är endast helige anden som gör så att människor inte är modlösa. Och jag kan ta upp ett annat exempel. En fråga. Vad är en frimodig person? En frimodig person, om jag frågar dig där ute, tänk på saken, vad är en frimodig person? Vissa där ute skulle nog tänka på såna här gangsters som är med i, som går runt och spelar sig tuffa och kanske lever med pistoler och så vidare, som tror att de kan gå på vem som helst och så vidare. Detta är då en så kallad frimodig person. Men egentligen så är de rädda för att de har inte heliga anden. De lever med en drivkraft från Satan som leder till helvetet. Jag ska tala om till er där ute vad en äkta frimodig person är. Det är en person som följer Jesus och som sprider budskapet till andra. Det är en frimodig person på riktigt. Det är någonting som leder någon vart, som leder till himlen. Och jag kan bara känna det som liksom, om jag, som förr i tiden när jag tog på mig kläder för Satan. Alltså, jag var ingen satanist, men med typiska kläder som dödskallar och sånt. Som jag hade. Jag lyssnade på en person som kallar sig Necro förr i tiden, som gör gangsterrap. Och då hade jag liksom tröjor som det stod Necro, så var det typ dödskallar med, och så en dödskalle som höll en kniv, och så var det liksom massa blod och grejer, massa hemska bilder. När man gick ut på stan med den tröjan, så hände det ingenting i ens huvud, om man säger så. För Satan vill ju att man ska göra det. Men när jag började leva för Jesus och istället började ta på mig kläder för honom, då kunde jag känna hur Satan och hans demoner började attackera mig. Hur liksom de försökte få mig att tycka att det var jobbigt att använda sig, ha på mig dessa kläder ute. Och det kunde det vara vid vissa tillfällen. Men jag vande mig mer och mer när jag gjorde det. Så att det man märker verkligen det. När man lever sitt liv för Jesus, då blir man attackerad av Satan. Och även andra människor. Men lever man sitt liv för sig själv och går Satans väg, då lämnar Satan en i fred. Men min poäng med den här videon är ändå att säga det att följer du Satan, så är du en förlorare som är på väg till ett evigt helvete. Gör inte det, utan följ Jesus istället.